Så du förstår, ibland så är man ute vid kanten och man liksom känner, vad ska det här ta vägen någonstans? Så här kan vi uppleva i våra liv. Vad tar det vägen någonstans? Och så är precis, man känner att det är ett par minuter i. Då kommer Herren. Han kommer aldrig i fel tid. Han kommer inte i din och min tid. Han kommer i den tiden som han har förutbestämt och sagt. Det känner man inte alla gånger. Man upplever inte det långt ifrån alla gånger. Man tycker, varför dröjer du, Herre? Varför är det som väntan ibland? Och om det tänkte jag dela lite grann idag. I väntan på anden. Ifrån femte Moseboken och ifrån det 9:e kapitlet och ifrån den 7:e versen. Kom ihåg och glöm aldrig hur du i öknen väckte Herren din Guds vrede. Från den dag du drog ut ur Egyptens land tills ni kom till denna plats har ni varit upproriska mot Herren. Också vid Horeb väckte ni Herrens vrede och Herren blev förbittrad på er så att han ville förgöra er. När jag hade gått upp på berget för att ta emot stentavlorna, tavlorna till det förbund som Herren hade slutit med er, så stannade jag i berget i 40 dagar och i 40 nätter utan att äta eller dricka. Och Herren gav mig de två stentavlorna där Gud med sitt finger hade skrivit alla de ord som Herren hade talat till er på berget ur elden. Den dag då ni var samlade där, när de 40 dagarna hade och de 40 nätterna hade gått, gav Herren mig de båda stentavlorna, förbundets tavlor, och han sade till mig, bryt upp och gå snabbt ner härifrån, för ditt folk som du har fört ut ur Egypten har handlat fördärvligt. Det har redan vikit av från den väg som jag har befallde dem att gå. Det har gjort sig en gjuten avgudabild, och Herren sade till mig, jag har sett och funnit att detta folk är ett hårdnackat folk. Lämna mig så att jag kan förgöra dem och utplåna deras namn under himlen. Dig ska jag senare göra till ett folk som är mäktigare och större än det. Då vände jag mig om och gick ner från berget som brann i eld. Och förbundets tavlor hade jag i mina båda händer. Jag fick då se att ni hade syndat mot Herren i Gud. Ni hade gjort åt er en gjuten kalv. Ni hade redan vikit av från den väg som Herren hade befallt er att gå. Jag grep de två tavlorna och slungade dem ifrån mig med båda händerna och slog sönder dem inför era ögon. Och jag tänker att i det här landet idag, i Sverige, så finns det många sätt att gjuta en guldkalv på. Frestelsen låg i att Mose var uppe på berget i 40 dagar och 40 nätter. Folket väntade. Aaron var där och han liksom vakade och var mitt ibland folket. Och så väntade de och så sker det där som alltid sker när vi väntar på någonting. Pressen kommer, frustrationen kommer, alla känslor kommer. Och så blir förväntan felaktig. Och så säger de, vad är den där Mose någonstans? Vad är han någonstans? Vi gjuter oss en guldkalv istället. De ställer helt fel förväntan. Förväntan borde vara istället, när kommer Herren med sitt ord till oss? När kommer Herren med sitt ord till mig? När kommer han till mig och ger mig det jag behöver? Och du vet, det är alltid en frestelse, vet du, när vi väntar på att få lyssna till Herren för att få hans vägledning. Vårat kött blir otåligt
och börjar och liksom häva sig upp i vårat kött, så finns det ett nedlagt uppror emot den levande guden. Och det är det som händer. Och så tar de och samlar ihop lite guld ifrån familjerna som de har fått ut med sig från Egypten. Så liksom varje familj, de lämnar lite guld. Och så gjuter Aron en guldkalv. Och så börjar dansen kring det själv, det man själv har gjort. Och så har man börjat att tillbe någonting. Och guldkalven, det är ju en bild på när den senare blir stor. Då är den stark, då är den viril. Då är det en symbol på att det var våran egen kraft som tog oss ut ur Egypten. Det var ändå inte Herren Gud som hade fört oss ut ur Egypten. Det var ju våran egen kraft. Och så börjar man tillbe sin egna kraft och sin egna förmåga. Och berget det brinner av eld. När ett förbund upprättas, då är den helige ande över berget. Förstår du? När ett förbund instiftas, då är den helige ande över förbundet. Och det som talar till mig och som blir så profetiskt i denna tid, det är: hur väntar svensk kristenhet på att få höra Guds vägledning idag? Jo, när köttet börjar att resa sig upp, då bildar man ett samfund. Vi måste ju ändå göra någonting. Vi måste ju ändå samla ihop oss och se så många vi är. Se så många vi är när vi samlas. Eller så börjar man bygga andra saker. Församlingen kanske blir en avgud. Det vet man, har ju ändå gett in av sitt eget guld i församlingen, i samfundet. Och så blir det snarare någonting. Man bygger en verksamhet istället. Och så styr man med sina pengar. Jag vill minsann bara ge åt det som jag tycker är bra och gott. Så säger inte Guds ord. För in fullt tionde i mitt hus, så ska jag öppna himlens fönster över er. Tänk vad som händer. Se så tragiskt när vi bildar våra samfund. När vi följer vissa kända kyrkoprofiler genom historien. Och vi dansar liksom kring dem som avgudar. För någon kanske det är Billy Graham. För någon annan kanske det är Levi Petrus. Eller för någon annan kanske det var Ulf Ekman i sina dagar. Vi är inte kallade att dansa kring en viss person eller ett visst sammanhang. Men vad gör människan när man väntar på Gud? Jo, man låter köttet styra. Vad var det som var galet i deras liv? Bibeln säger någonting om hjärtat till oss. Ute i världen så säger man ofta, ja men följ ditt hjärta. Gör vad ditt hjärta känner är rätt. Ja men känns det rätt i hjärtat, så följ ditt hjärta. Så hjärtat får en väldigt stor roll, och det är inte fel i sig. Men hjärtat är, vi ska gå till Matteus 15:19. Matteus 15:19. Förlåt, 18 till 15:19. Men det som går ut ur munnen kommer från hjärtat, och det gör människan oren. För från hjärtat kommer onda tankar,
mord, äktenskapsbrott, sexuell omoral, stöld, falsk vittnesbörd och hädelser. Så säger Jesus om människans hjärta. Profeten Jeremia säger i 17 kapitlet. I vers 9. Bedrägligare än allt annat är hjärtat. Det är obotligt sjukt. Vem kan förstå det? Min vän, lita inte på ditt hjärta. Jag har kommit fram till att mitt hjärta, det är inget att lita på i sig själv. Och när vi går vidare till Jeremia, förlåt, vi ska ta Saltaren 51. Saltaren 51 också. Vad var det Mose gjorde när han såg vad som hade hänt där, att de dansade kring en guldkalv? Han slog sönder tavlorna. Förkrosselse. Vi ska läsa vad David säger när profeten Natan har varit till honom och talat med honom. När David hade varit otrogen, begått äktenskapsbrott med Batseba och satt Batsebas man Uria längst fram i stridsleden för att han ska dö, så att han ska kunna ta fru. Och så säger Bibeln, David, det är en man efter Guds hjärta. Hur kan han säga så? Men vänta lite. Så här säger David i psalm 51. Det offer Gud vill ha är en förkrossad ande, ett förkrossat och bedrövat hjärta. Föraktar du inte Gud? När David hade nåtts utav profeten Natans budskap. Profeten Natan hade sett rätt igenom honom. Så finns det ingenting annat att göra för David än att slå sönder sitt hjärta. Så som Mose slog sönder tavlorna. Han insåg att hans hjärta inte höll måttet. Vad är det för offer Herre begär? Jo, ett ödmjukt och förkrossat hjärta. Men det stannar inte där. Vi ska gå till Jeremia. Jeremia kapitel 18. Och du vet, även om han har byggt sig en gjuten kalv, han har byggt sig en avgud, så finns det chans att vända om. Det finns chans att göra bot och bättring, som han sa för. Att bekänna sin synd och att omvända sig och att börja om igen. Så om vi har dansat kring en viss församling, en viss person, ett visst samfund eller någonting annat, så ska vi veta att Gud ger oss också en ny chans när vi omvänder oss och börjar om från början igen. Så här säger Herren till profeten Jeremia, kapitel 18. Detta ord kom till Jeremia från Herren. Han sade, res dig och gå ner till krukmakarens hus. Där ska jag låta dig höra mina ord. Då gick jag ner till krukmakarens hus och såg att han arbetade på drejskivan. Och kärlet som han höll på att göra av leran misslyckades i hans hand. Då började han om och gjorde det till ett annat kärl, så som han ville ha det. Tänk vad underbart, vet du. Ett förkrossat och ödmjukt hjärta. Det kan vi få komma till Gud med. Vi kan få göra som Jeremia gjorde när Herren ville ge honom en lektion med Israels hjärta, med folkets hjärta.
när det har misslyckats, när man har liksom gått vilse, man har liksom klantat till det ordentligt. För jag vet att både du och jag, vi klantar till det ibland. Vi kör i diket ibland. Om du tänker, det gör jag aldrig. Käre Gud, det finns hopp för dig också, min vän. Käre Gud, det finns hopp för dig också. Egen rättfärdighet och högmod, det kan Gud ta bort. Och ge en ödmjuk och ett förkrossat hjärta istället. Tänk, vet du, att det leret, det som är av misslyckande, det som är av hopplöshet och modlöshet, det vill han ta med sina varma, sårmärkta händer och lägga på drejskivan och använda bilden av en krukmakare för att forma det som han vill. Det är en skillnad mellan drejskivan och guldkalven, min vän. Guldkalven står för egen vilja och högmod och allt vad köttet vill. Men att vara formbar, vi är inte färdiga, du och jag. Om du tror att du är färdig, kär i Gud liksom, det, då får du också komma fram till första bänken. Om du tycker att nej, jag behöver ingen mer förbön, jag har allt på plats liksom. Det finns alltid mer. Att få bli helgad, att få bli använd, att få mer av andens gåvor. Att få också få mer av andens frukt. Det är också en sak att ha den rätta läran. Men hur är jag som människa? När jag möter människor, älskar jag dem? Eller är jag hård och kall? Och dömande? Käre Jesus, låt din kärlekseld få gripa oss igen. Att andens frukt får finnas där. Det spelar ingen roll vad vi gör för gärningar för Kristus om vi inte har kärleken. Är det kärlekslöst så betyder det ingenting. Vi går tillbaka till femte Moseboken och så flyttar vi fram en liten bit där, tänkte jag. Femte Moseboken från kapitel 10. Den är så tjock, min bibel. Den är så svår att bläddra. Tack och tänk vad mycket det finns. Tänk att vi får ha tjocka biblar. Så ska vi gå till femte Mosebokens 10:e kapitel. Så ska vi se vad det står därifrån, vers 1. På den tiden sade Herren till mig: hugg ut åt dig 2 stentavlor, likadana som de förra, och kom upp till mig på berget. Du ska också göra dig en ark av trä, och jag ska skriva på tavlorna det ord som först, på de första tavlorna, dem som du slog sönder, och du ska lägga dem i arken. Jag gjorde en ark av akacieträ och högg ut 2 stentavlor likadana som de förra. Och jag gick upp på berget och hade med mig de båda tavlorna. Han skrev på tavlorna detsamma som var skrivet förra gången. De 10 orden som Herren hade talat till er på berget ur elden, den dag då ni var samlade där. Och Herren gav dem åt mig. Sedan vände jag om och gick ner från berget och lade tavlorna i arken som jag hade gjort. Och där fick det ligga så som Herren hade befallt mig. Tänk att Herren är nådefull. Tänk på första Korinthierbrevet 13. Att kärleken är mild och tålmodig. Guds kärlek är mild och tålmodig. Trots det grova övertrampet ifrån löftesfolket så börjar de. Vi skriver på nytt igen. Och Mose går upp och det är samma sak igen. Och så får Herren skriva sina budord på tavlan igen. Och undra hur Mose kände det som ledare då. Han hade ju stått i gapet mellan Herren och folket. Han hade bett
som Jesus ber i sin överprästliga bön för dig och mig varje dag. Så här säger Petrus ifrån Apostlagärningarna 1. Bröder, skriftens ord måste uppfyllas. Det som den helige ande genom Davids mun hade förutsagt om Judas. Han som blev vägvisare åt dem som grep Jesus. Han räknades som en utav oss och hade fått del i samma tjänst. För pengarna som han fick för sitt brott köpte han en åker. Och han föll framstupa så att buken brast och alla hans inälvor rann ut. Det blev känt för alla som bodde i Jerusalem. Och åken kallades på deras språk Adel Kamak, blodsåken. I Saltaren står det skrivet, hans gård ska bli öde, ingen ska bo där och en annan ska ta över hans ämbete. Därför måste en av de män som har varit med oss under hela den tid då Herren Jesus gick in och gick ut ibland oss. Från det att han döptes av Johannes till den dag han togs upp ifrån oss. En av dem måste vara ett vittne om hans uppståndelse tillsammans med oss. Man förde fram två. Josef Barabbas, även kallad Justus, och Mattias. Och det bad, Herre, du känner allas hjärtan. Visa vem av dessa två som du har utvalt till att få den apostlatjänst som Judas övergå för att gå till den plats som var hans. Därefter kastade det lott mellan dem. Lotten föll på Mattias och han räknade sedan som apostel tillsammans med de elva. Käre Jesus, här ser vi ett annat utmärkt exempel på hur det är när man inte orkar vänta. Jag har hört en och annan som har lagt ut texten kring lottningen. Lottningen är ingenting som används i det nya testamentet, i utväljandet av tjänare. Petrus, han orkar inte vänta på den helige ande. De sitter ju 10 dagar nu. Mose, folket väntar i 40 dagar. Nu sitter de i bön, eller står, eller ligger, vad vet jag. Nu är de under 10 dagar efter Kristi himmelsfärd fram till pingstdagen och andens utgjutande. Nu är de i en massiv 10-dagars bön. Och Petrus orkar inte vänta trots att det är så nära innan det smäller till och anden blir utgjuten. Så han reser sig upp. Det stod Petrus reste sig upp bland bröderna. Och hans argument för att välja är helt riktiga. Helt bibliska. Det är bara det att lottningen, det var ju inte så det skulle gå till. Man kan inte vänta på Gud. Du, Herre, du som känner allas hjärtan. Ja, vad säger Bibeln om hjärtat? De här människorna, titta längre fram i apostlärningarna. När de avskiljer, hur gör de då? Den helige ande och vi. Avskilj några som ska göra tjänst vid bordet. De ska vara fyllda av ande och vishet. Så man måste vara fylld av den helige ande för att tjäna. Det går inte att tjäna den levande guden utan att vara andedöpt. Och nu pratar jag inte bara om att tala i tungor. Det är att veta att man är ett Guds barn. Att det levande vittnesbördet. Anden lever på insidan när man är fylld av den helige ande, så förhärligar den helige ande inte sig själv. Den helige andes uppgift är att förhärliga Jesus. Lägg ner allt. Lägg fram ditt hjärta. Av nya tiders flöden, din själ är tom och trött. Du fjärmar dig den Gud du en gång mött. Den röst som du då hörde har drängts av tidens brus. Du tappat spåret till din faders hus. Där evigt liv fann.
Kristus bryter fram en flod för var och en vandringsman i tiden. Du gjorde ditt beslut att bli en stridsman till din dag och slut. Du fienderna fram en flod för var.